Alla har fastnat för värmländska Anders röst. Anders har en sån där boyband, mjuk pojkeröst. Känns som att han skulle kunna vara ganska så här, liten och snäll. Jag tror det är du. Ja. Hej. Pernilla. Hej Anders. Kul att träffas. Ja, detsamma. Det är ju helt otroligt. Alltså att det finns någon som vill ta sig annen överhuvudtaget känns häftigt. Är det bra? Ja, det är under kontroll. Det är under kontroll? Ja. Det är lite stressigt liksom. Ja, jag fattar det. Jag tycker Anders är en fantastisk människa. Han är jättefin och bra och jättenervös. Och jag känner igen mig jättemycket honom. Jag vill bara att han inte kräver det ultimata av sig själv. Utan att han är lite snäll mot sig själv. Men musikaliskt så kommer jag väl ifrån ingenstans egentligen. Jag har bara helt enkelt sjungit. När jag var 14-15 så drömde jag väldigt mycket om att bli något stort. Och den grejen har alltid funnits kvar hos mig. Den drömmen just om att slå igenom. Jag var med i ett program som heter Dansbandskampen 2009 och kom jävligt sist. Och det var jobbigt. Jag känner väl många gånger att jag har gett upp den drömmen om att vara artist. Jag kanske inte duger eller jag kanske inte passar så bra för det. Men drömmen har ju alltid varit där. Det sitter ingen folk, det är en vanlig publik bara. De ska bara lyssna på dig. Ja. Just nu känns det för jävligt, men man hatar det, men samtidigt så älskar man det. Så är det ju. Okontrollerbar nervositet är det ju, givetvis. Jag har ju aldrig stått här liksom. Krama mig. Ja, jag ska krama dig. Kör. Men jag får ju bara bita ihop, så är det ju. Jag hoppas bara inte att det knäcker mig. Han är så himla fin. Så att jag hoppas att de trycker nu för bövelen. Just a small town girl, living in a lonely world. She took to midnight train going anywhere. Strangers waiting. Tryck! Up and down the boulevard, their shadows searching in the night. Varför trycker de inte? Det låter ju jättebra. Jag fattar ingenting. Det var så bra. Fan vad fin. Du är så jävla fin. Du är den finaste jag vet.